Kul att ni är här. Idag pratar vi om trötthet. Varför är vi så ofta trötta, även efter en paus? Ämnet följer många människor varje dag. Därför vill vi utforska det i lugn och ro. Ja, den frågan hör jag ofta. Vänner, kollegor, till och med barn säger att de är trötta. Jag fascineras av att trötthet blivit så vardaglig. I morse steg jag upp tidigt. Trots 8 timmars sömn var jag trött. Känner du igen det? Absolut. Igår sov jag till och med 9 timmar. Ändå kände jag mig som betong när jag steg upp. Det var märkligt. Mitt huvud var långsamt, mina ögon tunga. Ibland tror jag att trötthet har många former. Det finns den mjuka, mysiga tröttheten. Sedan finns den hårda, lamslående tröttheten. Båda känns olika. Sant. Jag minns dagar i barndomen. Där var trötthet ofta en fin signal. Leken slut, nu kramas, nu sova. Idag känns trötthet ofta som ett problem. Ja, kanske för att vi har många uppgifter. Vi vill se pigga ut och vara produktiva. Trötthet passar inte in. Precis. Kroppen behöver pauser. Den säger med trötthet, snälla, sakta ner. Det glömmer jag ofta. Jag också. Igår ignorerade jag min gäspning. Jag fortsatte vid datorn och senare var jag helt tom. Hur kände du dig när du äntligen tog paus? Kom energin tillbaka? Lite. Jag lade mig 10 minuter i soffan. Ögonen stängda, ingenting att göra. Efteråt var mitt huvud klarare. Men grundtröttheten stannade. Den var tystare men fortfarande där. Intressant. Frisk luft hjälper mig ibland. En kort promenad runt kvarteret. Efteråt känns mina ögon vakna. Känner du igen det? Ja, absolut. Jag öppnar ofta fönstret och andas djupt. Det hjälper en stund. Men det ersätter inte sömn. Där har du rätt. Sömn är fortfarande den bästa medicinen. Men många hittar ingen bra rytm. Det pratar vi om snart. Precis, det passar bra. Kanske hittar vi små idéer. Men först vill jag fråga lyssnarna. När känner ni er som tröttast? På morgonen, mitt på dagen eller sent på natten? Bra fråga. Skriv till oss. Vi är nyfikna. Kanske hittar vi mönster? Erik, hur känner du dig just nu? Jag känner en lätt eftermiddagströtthet. Min röst vill ändå prata. Det är podcastenergi. Den kommer ofta, fast kroppen är trött. Känner du den känslan på scenen? Ja, helt och hållet. Adrenalin hjälper en kort stund. Sedan kommer dalen, så vi dricker te senare. Men nu pratar vi vidare om bekant trötthet. Ja, låt oss gå tillbaka till känslan efter uppvaknandet. Den första signalen säger ofta mycket. Ibland stiger jag upp och vet direkt. Idag blir tungt. Fast dagen är ung. Jag känner igen det. Kroppen talar tidigt. Vi lyssnar ofta inte. Det borde vi prata mer om. Men kanske i nästa del. Vi har målat den första bilden av trötthet. Den känns bekant. Ja, den följer oss som en tyst vän. Inte alltid välkommen, men alltid där. Nu går vi till våra vanor. Vad gör du först på morgonen, Lina? Jag stiger upp långsamt, öppnar fönstret och släpper in frisk luft. Det är min start. Låter bra. Jag hoppar ofta direkt in i duschen. Det kalla vattnet väcker mig mycket. Duscha hjälper, ja. Efteråt dricker jag varmt vatten med citron. Det lärde jag mig av en väninna. Spännande. Jag dricker först kaffe. Utan kaffe saknar jag fart. Kanske borde jag prova vatten också. Prova gärna. Ibland räcker bara varmt vatten. Efter det äter jag havregryn med frukt. Det håller mig mätt länge. Jag tar bröd med ost. Inte så kreativt,
men gott. Sen märker jag att jag blir hungrig snabbare. Kanske hjälper mer protein, men varje kropp reagerar olika. Jag behövde år för att hitta min rytm. Sant. Förr åt jag sent på kvällen. Då sov jag dåligt. Nu äter jag senast klockan 8. Det känner jag igen. Tunga måltider ligger länge i magen. Ett lätt mellanmål hjälper ofta bättre. Vi pratar mycket om mat. Men rörelse är också viktigt. Jag cyklar till jobbet. Toppen! Jag går ofta till bussen. Det tar 10 minuter. Inte mycket, men bättre än inget. Vid lunch försöker jag stretcha kort. Till exempel axelcirklar. 5 minuter ger mig ny energi. Jag gör ibland en liten yogapaus. Jag följer en enkel video. Efteråt känns ryggen mjuk. Kära lyssnare, har ni miniövningar på kontoret? Skriv era tips till oss. Vi samlar gärna idéer. En annan punkt är ljus. På vintern saknas ofta sol. Då sitter jag nära fönstret om möjligt. Jag har en liten dagsljuslampa. På morgonen ställer jag den vid min laptop. Den hjälper mig att hålla mig vaken. Den vill jag också köpa. Många svär på den. Kanske testar jag snart. Nu till pauser. Jag använder metoden 50 minuter arbete, 10 minuter paus. Sedan startar jag igen. Jag gör något liknande. Jag ställer en timer, ställer mig upp, sträcker mig, dricker något. Sedan fortsätter jag. Tidigare arbetade jag 3 timmar utan stopp. Efteråt var jag utbränd. Små pauser hindrar den djupa tröttheten. Jag minns ett projekt för år sedan. Vi arbetade dag och natt. Kaffe ersatte sömn. Till slut var vi alla sjuka. Sedan dess planerar jag pauser strikt. Det är ingen lyx, utan nödvändigt. Tack för att du delade. Sådana minnen visar hur viktig balans är. Har du också ändrat dina sovvanor? Ja, jag går nästan alltid till sängs 22:30. Innan lägger jag bort mobilen. Jag försöker att inte titta på skärmar 1 timme före sömn. Det lyckas inte varje dag. Ingen är perfekt. Försöket är viktigt. Ibland läser jag en bok. Då blir jag lugn. Musik kan också hjälpa. Jag lyssnar på stilla pianostycken. Då glider jag snabbt in i sömnen. Kära vänner där ute, vad hjälper er att somna? Skriv gärna. Vi lär oss gärna av varandra. Vi ser att små justeringar gör skillnad. Vissa verkar direkt, andra först efter veckor. Ja, och varje väg är personlig. Det finns inget recept för alla. Det gör mig lugn. Därmed avslutar vi vår blick på vanor. Snart talar vi om vad andra människor säger om trötthet. Nu lyssnar vi på röster från våra vänner, kollegor och grannar. Vad hör vi ofta? En kollega säger varje morgon, behöver 3 kaffe, annars är jag värdelös. Den meningen fastnar. Ja, det känner jag igen. En väninna ropar. Jag fungerar först efter 10. Äldre personer säger ofta, förr hade jag mer kraft. Min farbror berättar att han knappt sover sedan pensionen. Ändå stiger han upp klockan 5. Intressant. Min faster sover däremot 9 timmar och klagar ändå över tunga ögonlock. Jag hörde också. Trötthet sitter i huvudet, inte i kroppen. Tycker du det stämmer? Delvis. Tankar kan göra oss trötta, men om kroppen saknar kraft hjälper tankar lite. Sant. En idrottslärare sa.
Rör på dig, då försvinner trötthet. För mig funkar det ibland. För mig bara kort, sedan behöver jag vila igen. Läraren har en annan rytm. På jobbet hör jag ständigt. Jag borde lägga mig tidigare. Men serierna är spännande. Oh ja, många säger på kvällen, bara ett avsnitt till. Sedan blir det midnatt. En student berättade att han bara kan plugga på natten. På dagen stör allt. Jag var likadan tidigare. Natten var tyst, inget telefon, inget besök. Min mormor säger: gå till sängs med hönsen. En fin bild, eller hur? Väldigt fin. Den visar att ljus styr dagen. Förr fanns färre lampor. En kollega tar powernaps. Han svär på 20 minuter 2:00. Efter det är han pigg. Jag har testat det. Efter larmet är jag ibland ännu dimmig. Kanske övar jag fel. Många rekommenderar örte, kamomill, citronmeliss, lavendel. Drick det, då sover du som en stock. För mig hjälper lavendeldoft i rummet. Jag sprayar lite på kudden. Har du också hört negativa råd? Sådant som skärp dig? Tyvärr ja. Vissa ser trötthet som lathet, det gör ont och hjälper ingen. Precis. Ord kan ge eller ta kraft. En chef sa en gång: sömn är för svaga. Aj då. Sådana meningar stannar länge i hjärtat. De skapar extra press. En vän från Spanien säger: vi behöver siesta. Där är en paus normal. I Italien har många riposo. Butiken stänger mitt på dagen. Sedan jobbar de lugnare. Kanske behöver vi i Sverige också mer flexibla tider. Alla är inte på topp på morgonen. En lärare berättade att hon helst startar lektionen senare. Barnen är mer fokuserade. Spännande. Samtidigt börjar många företag redan 7:00. Där uppstår konflikt. Jag undrar om lyssnarna har hört liknande åsikter. Dela dem gärna med oss. Bra idé. Ibland räcker det att lyssna. Att veta att man inte är ensam lugnar. Ja, när jag hör att andra också kämpar känner jag mig förstådd. Ord formar bilder. De kan göra trötthet mindre eller större. Därför väljer vi idag tydliga, vänliga ord. Kanske gör det en liten skillnad. Jag tror vi har samlat många röster. Låt oss snart prata om dagsenergi. Nu pratar vi om hur vår energi vandrar under en dag. Precis. Vissa timmar känns lätta, andra är tunga som bly. Jag har observerat min kropp länge. På morgonen är jag långsam, nästan som segdimma. Vid 9 vaknar mitt huvud. Idéer hoppar plötsligt som små fåglar. 11:00 sjunker kurvan igen lite. Då hjälper ett äpple och vatten. Efter lunchen kommer ofta en svacka. Mina ögonlock vill stängas. Går jag då en promenad stiger energin lite. Sen eftermiddag känner jag balans. Från 17 blir jag produktiv. Det håller i ungefär 2 timmar. Sedan blir jag snabbt tom. Kvällen hör då bara till lugna uppgifter. Läsa, stilla musik, kanske ett brädspel. Sent på natten är jag bara ett skal. Mitt mönster är annorlunda. Jag vaknar ofta plötsligt med klara ögon. De första 2 timmarna flyger. Jag skriver mejl, planerar tider. Allt känns lätt. Vid 10 känner jag första motståndet. Då kokar jag te och sträcker armarna. Lunch ger mig ny fart när jag äter ute. Efteråt, runt 2:30, faller en ridå. Tankarna rör sig som i tjock soppa. En kort tupplur hjälper ibland.
Om det inte går lyssnar jag på inspirerande musik. Vid 5 kommer min kreativa fas. Jag målar, skriver idéer, ringer gärna. Senare, efter 8, sjunker kurvan brant. Då behöver jag tystnad och varmt ljus. Vid 11 somnar jag oftast. Spännande, vi har olika toppar. Tror du medvetenhet ändrar kurvan? Jag tror det. När jag ser dalen planerar jag lätta uppgifter. Då känner jag ingen skuld. Dagen flyter bättre. Förr kämpade jag mot trötthet. Nu använder jag den som en sköld. Den visar mina gränser. Det ger ro i huvudet. Jag gillar den bilden. Trötthet som sköld istället för fiende. Det låter vänligt. Ja, och vänlighet mot sig själv sparar energi. Stränghet kostar kraft. Jag började nyligen med ett litet häfte. Varje timme skriver jag ett ord om mitt läge. Till exempel, klar, tung, nervös, lätt. Efter en vecka ser jag mönster. Måndag morgon står ofta grå. Torsdag kväll ofta vaken. Det förvånar mig. Jag trodde alltid att fredag var min bästa dag. Men anteckningarna visar något annat. Datan hjälper mig att lägga möten bättre. Viktiga möten sätter jag nu på onsdag klockan 10. Då är jag enligt listan klarast i huvudet. Kollegorna märker skillnaden. Det är en smart metod. Kanske testar jag också en energidagbok. Kära lyssnare, har ni redan noterat er energi? Dela gärna era erfarenheter. Jag känner ofta energi i magen. När jag är avslappnad andas jag djupare. I stressiga stunder sitter luften bara högt. Då vet jag att en paus behövs. Jag ställer mig vid fönstret, sänker axlarna, andas lugnt in och ut 4 gånger. Efteråt flödar luften igen. Det låter enkelt, men det fungerar nästan alltid. Vatten i ansiktet hjälper mig också. Jag går snabbt till badrummet och stänker kallt vatten. Det väcker huden och tankarna. En liten omstart. Intressant. Ljud spelar roll för mig. Om kontoret är högt drar det min energi. Då sätter jag in öronproppar. Plötsligt är det tyst och mitt huvud kan dansa igen. Hur är det med ljus på kvällen? Om rummet är för ljust stannar hjärnan vaken. Dämpar jag ljuset blir jag lugnare. Jag använder små lampor med varm ton. Huvudlampan är avstängd. Ibland tänder jag ett ljus, bara för stämning. Flimret påminner mig om lägereld. Direkt sänks rösten och pulsen blir långsammare. Ljus påverkar stämningen direkt. En sak till är spännande. Total tystnad kan också trötta. Om allt är stilla vandrar tankarna och jag blir tung. Då spelar jag svagt havsbrus. De jämna vågorna ger rytm. Mitt huvud är vaken men avslappnat. Så kan jag läsa på kvällen utan att somna. Det låter fint. Jag lyssnar ibland på regn mot taket. Ljudet är mjukt. Det täcker andra toner och låter dagen sluta stilla. Vilka ljud hjälper er, kära lyssnare? Hav, regn, stadsljud. Skriv er favorit till oss. Vi testar gärna nytt. Erik, jag märker hur vårt samtal skärper min uppmärksamhet. Medan vi pratar observerar jag min kropp. Mina axlar är mjuka, pannan avslappnad. För en timme sedan kände jag tryck. Nu är det borta. Kommunikation verkar också vara en energikälla. När jag känner mig förstådd får jag lyft. Kanske känner lyssnarna samma sak när de hör oss. Det tror jag också. Energi är inte bara biologisk utan också social. Ett vänligt ord kan verka bättre än espresso. Ibland kommer jag trött till kontoret. Då skrattar en kollega och drar ett litet skämt. Plötsligt öppnas bröstkorgen och jag andas djupare. Dagen startar om. Fin historia. Att skratta är ett litet batteri för själen. Nu är vi framme vid kvällen.
Hur känns trötthet för dig vid den här tiden, Lina? Den är mjukare, nästan vänlig. På dagen trycker den, men på kvällen lägger den sig som en filt över mig. Vacker bild. Hos mig blir huvudet tomt. Tankarna går långsamt, nästan som moln som driver. Jag sitter ofta med en varm dryck vid fönstret. Stadens ljus glöder och jag känner kroppen släppa taget. Dricker du te eller kakao? Oftast örte, citronmeliss eller kamomill. Söt kakao är för speciella dagar. Och du? Jag gillar varm mjölk med honung. Det påminner mig om barndomen. Min mamma gav mig den när jag inte kunde sova. Sådana ritualer bär ro i sig. Ett litet tecken, dagen är slut, nu får du sjunka. Precis. Jag dämpar då ljuset, tänder kanske ett ljus. Flimret säger, sakta, andas, inget mer måste. Ibland läser jag en dikt, kort och lätt, inga stora romaner längre. Ögonen vore för tunga. Jag lyssnar på mjuk musik. Piano, lite cello. Då känner jag hur axlarna sjunker. Intressant är att tröttheten på kvällen inte längre stör. Den blir partner. Den visar att dagen räckte. Ja, vi kämpar inte längre. Vi accepterar. Det ger fred. Kanske är det vår gemensamma nämnare. Vänlig acceptans. Vi erkänner trötthet och ger den plats. Det låter som en bra slutidé. Ska jag kort sammanfatta allt vi talat om idag? Gärna, Erik. Det avrundar avsnittet fint. Då sammanfattar jag kort. Idag har vi talat om trötthet som känns bekant. Först beskrev vi hur den kan finnas redan på morgonen, trots att vi sovit nog. Vi såg att den har olika former, mjuk eller hård. Den följer oss ofta hela dagen. Sedan gick vi igenom våra dagliga vanor. Vi pratade om vatten, kaffe, havregryn, bröd, cykling, yoga och små pauser. Vi märkte att varje person måste hitta sin egen rytm. I tredje delen hörde vi meningar från andra människor. Kollegor, släktingar, lärare. Dessa röster visar att trötthet är ett ämne överallt. Många åsikter finns. I fjärde avsnittet studerade vi våra energikurvor. Jag skriver till exempel ett ord varje timme. Lina lyssnar på sin andning. Små steg som kallt vatten, svagt havsbrus eller öronproppar kan hjälpa. Nu på kvällen ser vi att trötthet också kan vara vänlig. Ritualer som varmt ljus, te, musik eller en dikt förvandlar den till ro. Vi har lärt oss att inte alltid kämpa, utan lyssna och ta emot. Det kan vara den viktigaste punkten. Mjuk uppmärksamhet på kroppen och små, passande beslut. Så slutar vårt samtal i lugn och med en känsla av samhörighet. Jag känner mig nu lugn och nöjd, Lina. Vårt samtal var mycket värdefullt för mig. Jag känner likadant. Det var skönt att se på trötthet utan stress och hitta nya bilder. Särskilt bilden av trötthet som en vänlig filt gillar jag. Den tar jag med mig in i natten. Och jag kommer ihåg din energidagbok. Kanske börjar jag med den imorgon och rita små symboler. Det låter fint. Jag är nyfiken på vilka mönster du hittar. Dela dem gärna nästa gång. Gärna, för idag är jag bara tacksam. Vi har talat ärligt, utan press och utan snabba recept. Precis. Jag hoppas, kära lyssnare, att ni kände lite ro medan ni lyssnade. Kanske kunde ni till och med andas lite djupare. Om så, gläder det oss mycket. Skriv gärna till oss vilka små ritualer som gör er kväll skön. Vi samlar varje idé med glädje.
Och om ni har speciella frågor, låt oss veta. Vi tar gärna upp dem i ett senare avsnitt. För idag säger vi tack. Tack för att ni delade er tid med oss och var öppna för ett lugnt ämne. Det var fint att få vara era tysta följeslagare. Var vänliga mot er själva, särskilt när tröttheten tittar förbi. Jag ser redan fram emot vårt nästa samtal, Lina. Dina tankar inspirerar mig varje gång. Tack Erik, jag ger gärna tillbaka komplimangen. Samarbetet med dig känns lätt. Då stänger vi kvällen. Ta hand om er. Sov, dröm, samla kraft. Vi hörs snart igen. Tills dess önskar vi er många lugna minuter. Hej då och god natt!